Dra den i svansen. Det var inget gott, va? Nej, det är här. Jag sitter här och kusserar. Jag tror att man inte vet att det är bättre på andra sidan. Sätt det på höger sidan. Om de blir så rädda om man går. Nej, nej, nej. Sätt dig. Sätt dig. Och den snäll. Såg snäll ut så här. Tyckte att du upp mig. Felix, here is gonna eat. Men du måste prata engelska. Testiklar. I får. Får på en kule. Kladdiga. Eat, eat. Ja, du ser. Det är gummigt.